Hej, jag heter Johan Alvehus. Jag är docent vid institutionen för service management och tjänstevetenskap på Lunds universitet. Och välkommen till den här serien föreläsningar. Det kommer bli 6 stycken föreläsningar som ska handla om problemformulering och vilken roll problemformuleringen har i en akademisk uppsats. Så välkommen hem till mig för detta. Så här ser det ut. Och jag ska inleda med att säga att de här föreläsningarna huvudsakligen baseras på 2 böcker. De här böckerna. Den första heter Skriva uppsats med kvalitativ metod och jag som har skrivit den. Den andra boken som jag kommer basera mig på heter Problemformulering och jag som har skrivit den. Nu är det naturligtvis så att det inte helt är mina idéer som det här handlar om, utan jag drar väldigt mycket på saker som andra har skrivit i vanlig ordning, och i länkarna här nere, eller i texten under videon som det heter, så finns det referenser på allt som jag explicit refererar till. Som sagt, det här kommer bli 6 delar, det här är första delen, och de 6 delarna har följande innehåll. I den här första delen så introducerar jag hela föreläsningsserien, och jag kommer också om en liten stund prata om vad är egentligen ett problem? Vad är det problemformuleringen på ett övergripande plan handlar om? I del 2 kommer jag prata om uppsatsen som helhet, uppsatsen som ett argument, och vilken roll problemformuleringen fyller i det här argumentet. Jag kommer göra det utifrån en modell som kallas för U-modellen. Sen kommande 4 föreläsningarna handlar om olika sätt att gå tillväga när man formulerar ett vetenskapligt problem. Jag kommer prata om pusselbitsansatsen, nerifrånansatsen, mysterieansatsen och aktörsansatsen. Så, då har ni fått en överblick på vad de här föreläsningarna kommer handla om, och vi kastar oss rakt in i den första föreläsningen. Den här. So it begins. Jag ska börja med att prata lite om uppsatsen och uppsatsprocessen och den roll problemformuleringen fyller både i uppsatsen som produkt betraktad och som process betraktad. En första fråga som man måste hålla lite koll på när det gäller problemformuleringar är skillnaden mellan process och resultat. Problemformuleringsprocessen i sig kan se ut på ett visst sätt, medan resultatet ser ut på ett annat sätt. Och ibland, eller ofta, så är det svårt eller rent av omöjligt att utifrån det ena härleda det andra. Det vill säga, man kan formulera problem utifrån det som kallas nerifrånansats eller aktörsansats, men ändå presentera det som en pusselbitsansats. Presentationen av en uppsats är ofta ganska formbunden. En vetenskaplig artikel följer vissa normer, och för uppsatser finns det ofta instruktionsmanualer på universitetsinstitutioner som man måste kanske inte följa, men åtminstone ta hänsyn till. Hur mycket du kan avvika från det här är någonting som du bör diskutera med din handledare. Vad är då egentligen ett problem? Ja, problem är någonting vi kan ha lite till vardags med både det ena och det andra, men det är inte riktigt det som avses med vetenskapligt problem. Ett vetenskapligt problem, så som det definieras av Bjerel et al., är ett glapp mellan vår förförståelse och verkligheten så som vi uppfattar den. Låt oss säga att vi studerat en organisationsförändring, och vår förförståelse är att organisationsförändringar består av 4 steg som organisationen går igenom. Men när vi tittar i den här organisationen under processen så ser det inte alls ut på det sättet. Organisationsförändringen är mycket stökigare, och olika personer upplever den på olika sätt. Här måste vi alltså på något sätt överbrygga glappet mellan vår förförståelse och verkligheten så som vi uppfattar den. Men ett problem handlar inte alltid om att vi får ny information om verkligheten. Det kan också vara så att vi justerar vår förförståelse. Ta till exempel de här 2 herrarna, Batman och Joker. Det finns ju inte 2 bittrare fiender. Inga står längre ifrån varandra än vad Batman och Joker gör. Eller är det verkligen så? Sociologen Simmel säger så här:
Om varje interaktion mellan människor utgör en socialisation så måste kampen, som ju dock är en av de mest livfulla interaktionsformerna och som logiskt sett inte kan begränsas till en enda individ, helt och hållet betraktas som en socialisationsform. Det vill säga, Batman och Joker, det finns inga som står närmare varandra än vad de gör. De måste hela tiden ta hänsyn till vad den andra gör. Om Joker håller på att försöka planera ett nytt brott så är det Batmans uppgift att försöka förutsäga det här och hindra det så gott det går. Vi kan alltså jobba även med att justera vår förförståelse, att lägga nya perspektiv på redan kända fenomen. Oavsett vilken av de här infallsvinklarna vi jobbar med så jobbar vi med problematisering. Att problematisera verkligheten är det första steget på vägen till kunskap, och det är ett steg som omöjligt kan överhoppas. Så frågan är alltså, hur gör vi för att problematisera? I fjärde, femte, sjätte, ja, även tredje delen av den här föreläsningsserien så kommer jag prata om olika sätt att problematisera. Jag brukar illustrera dem så här. Den första heter pusselbitsansatsen, den andra nerifrånansatsen, den tredje mysterieansatsen och den fjärde aktörsansatsen. Och de har alla på sitt sätt vägar till att formulera och skapa det här glappet mellan förförståelse och verkligheten så som vi uppfattar den. Två centrala funktioner som problemformuleringen fyller i uppsatsen är fokusering och positionering. Det första, fokusering, det betyder att problemformuleringen på ett väldigt, väldigt tidigt stadium, det är det första läsaren möter i stort sett efter möjligen ett abstrakt och förord och såna här grejer. Det gör att texten får, om problemformuleringen är väl utformad, en riktning, en linje som läsaren kan följa. Man kan snitsla banan redan i problemformuleringen och på det sättet vara lite tydlig mot läsaren i vad man vill åstadkomma i texten. Det finns också en annan dimension i det här med fokusering, nämligen att om man när man formulerar problemet, som naturligtvis är någonting som omformas hela tiden under processens gång, men det är i alla fall ett sätt för sig själv att på ett tidigt stadium berätta, vad är det vi håller på med i den här uppsatsen? Vad är det vi vill åstadkomma? Vad är det vi vill ha sagt? Så på det sättet så ger det ett fokus, både för läsaren men också under uppsatsprocessen. Problemformuleringen är också ett sätt att positionera uppsatsen. Positionera betyder att man förhåller sig till annan litteratur inom området. Det vill säga, man säger vilka är det som har sagt någonting liknande om det vi vill prata om. Och vad har de sagt? Och hur förhåller vi oss till det de har sagt? Så man ger sig själv en GPS-position i relation till andra, mer kända positioner. Och på det sättet så vet läsaren, aha, här, i den här delen av kunskapskartan ska jag placera in den här uppsatsen. Många av de här frågorna får sitt svar, eller i alla fall lite mer tydlighet, i den så kallade U-modellen. Och det är den modellen som jag ska prata om i del 2 av den här serien. Med det sagt så hej då för den här gången, och här nedanför så finner du länkar till de andra delarna i den här serien om problemformulering. Hej så länge!